2010 har börjat på bästa tänkbara sätt för Johanna Larsson. Så här analyserar hon själv framgångarna. Jag har spelat väldigt bra, har jag gjort. Valt spela rätt tävlingar så man får spela mycket matcher och sådär. Jag är i bra form helt enkelt. Idag är det nästan lite vårlikt i Helsingborg. Det är 120 dagar kvar till Collecta Swedish Open i Båstad. Hur ser din resa fram till det? Hur ser den ut? Min resa, jag planerar att spela någon mindre tävling fortfarande som jag ska åka iväg på. Och sen ska jag spela lite WTA-kval, börja på gruset ganska tidigt. Sen spela Fed Cup, se fram emot det i slutet av april. Och sen, det rullar på liksom, det är tävling vecka efter vecka nästan fram till Båstad. Det är mycket grus? Ja, det blir en del grus. Jag gillar grus, så det blir det. När ni i februari gick vidare i kvalspel i Fed Cup vann du 4 raka matcher, inklusive den viktiga singeln i den avgörande kvalfinalen. Berätta lite om dina och lagets framgångar och chanser i slutspelet. Alltså jag och Sofia har ju spelat jättebra i början av året, så vi går in i Fed Cup playoff-matchen med jättemycket självförtroende i ryggen. Och vi spelar på hemmaplan och allting kan hända, så jag tycker våra chanser är jättebra. Sen beror det på självklart vilka de kommer med och vilket, alltså, hur det är lite för dagen, hur man spelar och sådär, men det ser bra ut tycker jag. Nu har du de närmaste tävlingarna i fokus och sen Federation Cup. Men hur trivs du med att spela i Båstad om vi tar Swedish Open? Jättebra. Alltså, Båstad betyder ju otroligt mycket. Jag har varit där redan sedan 10-åring och spelat i de här små juniorklasserna. Och så. Att den tillför så mycket för de unga åldrarna redan för 5, 6, 7, 8 år. När kanske de yngre tjejerna sitter på läktaren och tittar. Och där kan nya drömmar skapas. Och säga, tänk om jag kan en dag få spela på den centerkorten. Och sen när man blir äldre så kanske man får ett wildcard in i tävlingen och får den möjligheten att spela där och spela mot de bättre spelarna och dra erfarenhet av det. Så jag ser liksom tävlingen i positivt från, alltså scratch egentligen, från där drömmarna skapas tills när världsstjärnan är skapad liksom. Det här med förväntningar som vi var inne på innan, det är ingen press på det, för jag antar att du har en del kompisar och familj på läktaren också. Ja, först så blir det en Fed Cup hemma då i Helsingborg som är första gången jag spelar Fed Cup på hemmaplan. Så man får se lite hur man tacklar det med lite nervositet och sådär, men i Båstad, så det är bara sån skön atmosfär och tävlingen inger sån lugn och sådär. Så jag ser bara fram emot och jag tycker bara det ska bli skitkul. I fjol gav du världsstjärnan Sorana Kirstea en tuff match i första omgången av Collecta Swedish Open. Vad är dina mål inför årets tävling 2010? Svår fråga. Det beror alltid på med lottning och vilken spelform man är och sådär. Men alltså jag hoppas att det kan gå riktigt bra i Båstad. Man kan verkligen få visa upp sig. Så, vad säger man? Man ska sikta mot månen så kanske man landar någonstans bland stjärnorna. Så jag säger final. Du ligger ju strax över 100 rankingen idag. Förbundskapten Maria Strandlund Tomsvik säger att du inte fattar hur bra du är egentligen. Fattar du hur bra du kan bli? Och i så fall, vilken ranking siktar du på framöver? Jag känner själv att jag har en väldigt hög högsta nivå. Och kan jag prestera den nivån vecka efter vecka så vet jag att det kommer bli bra till slut. Och första målsättningen är in på topp 100 och sen gneta sig ner där mot 50-strecket och så. Ja, Johanna Larsson siktar högt och hon har anledning att göra det efter senaste tidens fina spel. I takt med det ökar också förväntningarna på henne, men det är inget som stör henne. Tvärtom. Jag bara sporrar. Så är det någon som säger något positivt, tar jag det. Är det någon som säger något negativt så vill jag liksom bevisa motsatsen. Så allt som sägs tar jag egentligen som positivt. Du har ett motto som vissa tennisspelare har som heter inga ursäkter. Vad menas egentligen med det? Inga ursäkter? Ja, det menas väl egentligen vad det sägs. Alltså, i tennis är det liksom bara att köra. Alltså, den som är bäst på planen är den som vinner. Så det spelar ingen roll om man har lite ont här och där. Utan det är bara att göra vad man kan för dagen och så. Så det är inga ursäkter på någonting.